För några år sedan såg det ut så här i Finland. Men nu ser det istället ut så här. Hur kommer det sig att så många unga har plötsligt blivit beroende av nikotin fast cigaretter och rökning har minskat mycket det senaste årtionde? Tobaksindustrin är flera hundra år gammal, men det var i mitten av 1900-talet som den slog igenom stort och man började marknadsföra tobak till unga med hjälp av stiliga män för att få rökning att verka som något jättekult. That's no fresh filter cool. Men läkare började ganska snart att varna om att rökning är livsfarligt, men då hade redan en massa människor blivit beroende av cigaretter. I Finland har man de senaste årtiondena kommit med en massa lagar för att minska på rökningen. Bland annat har man begränsat var man får röka, och så har man höjt priser på tobakspaket och förbjudit olika smaker. Det har lett till att färre människor röker, och studier visar dessutom att unga idag tycker att tobak är äckligt. Och det här är ju positivt, men ändå har vi ett problem med nikotinberoende i Finland. I Sverige har snus länge varit lagligt, men i Finland är det olagligt. Finland har ett mål om att bli helt nikotinfritt i år 2030, så därför har man valt att inte göra snus lagligt här. Däremot är nikotinpåsar lagliga. Skillnaden mellan snus och nikotinpåsar är att nikotinpåsar inte innehåller tobak. Därför kallas det också det vita snuset. I Sverige kallas nikotinpåsar för tjejsnus och marknadsförs speciellt till unga kvinnor och flickor, bland annat med hjälp av influencers. Det tillverkas till och med speciella förvaringsburkar som ska locka unga användare. I princip gör man samma sak med nikotinpåsar nu som man gjorde med cigaretter på mitten av 1900-talet. Den här hösten hade rapporterats mycket i medierna om någonting som kallas för nikotingate. Det handlar om att finländska politiker har tjafsat om vilka smaksättningar på nikotinpåsar som är vuxensmaker och vilka som är barnsmaker och vilka som ska få vara lagliga. Först hade man godkänt två smaker på nikotinpåsarna, mint och mentol. Men sen tyckte plötsligt politikern Anna-Maja Henrikssons team att man också skulle kunna ha smakerna ingefära, te, rosmarin och trä. Och det här godkändes. Men ett tag senare kom det fram att just de här smakerna tillverkas av ett nikotinpåsföretag som finns i Jakobstad, som råkar vara Anna-Majas hemstad. Det här fick Anna-Maja hård kritik för. Så nu skippar man de smakerna. Politiker valde att förbjuda söta smaker som till exempel hubbabubba, vattenmelon och jordgubb. Vissa menar att just söta smaker kan locka till sig yngre användare, medan vissa säger att smak inte alls har någon skillnad. Vi frågar er vad ni tror. Att ni tror att någon i er ålder hellre smakar på nikotinpåsar som smakar vattenmelon än som smakar trä. Ja, ja. För det kan ju typ tänka bara, nej, det är ju inte lika farligt. Och som det vattenmelonsmak. Finns det någon smak i världen som ni skulle vara så nyfiken på att ni skulle måste testa en nikotinpåse? Liksom? Nej. De som tillverkar de här nikotinpåsarna menar att påsarna ska hjälpa rökare att sluta röka. Men det är ju inte bara själva tobakspantan som är skadlig utan också själva nikotinet. Dessutom innehåller nikotinpåsar och vapes mycket, mycket mer nikotin än cigaretter. Läkare varnar nu för att folk som inte använt nikotinprodukter tidigare plötsligt börjar göra det nu och att de höga nikotinhalterna kan göra beroende jättesvårt att ta sig ur. Om man får i sig för mycket nikotin kan man bli förgiftad. Också tandläkare säger att de redan nu ser hur användningen av nikotinpåsar orsakar allvarliga skador i tandköttet.